Vore det inte fantastiskt om du kunde flyga din drönare över 4G-nätet istället för att enbart använda radiolänk? Du kanske flyger mycket i stadsmiljö där det oftast förekommer signalstörningar, i områden med mycket tät skog eller utför omfattande inspektioner längs med långa elledningar med BVLOS-tillstånd och vill utnyttja din drönares potential till max. Det är inte bara ett önsketänkande längre, utan nu är detta faktiskt möjligt även inom EU. Tack vare den här. I dagens video så ska vi prata om den här lilla dongeln från DJI, om vad de har valt att kalla för Enhanced Transmission, hur du kommer igång med det och börjar jobba med det och varför det är en riktig game changer. Och innan vi går vidare, missa först och främst inte vår kompletterande video där Andreas från Kvänum Energi ger oss en inblick i hur Enhanced Transmission i kombination med matris M30T och kategorispecifik BVLOS helt och hållet har transformerat deras arbetsflöde inom linjeinspektioner. Missa heller inte att kolla in vår webbsida och vår e-handel där du hittar allt du behöver för dig och din drönarflygning. Alltid med snabba leveranser, snabb service och professionell support från våra experter. Och sist men inte minst så vill vi jättegärna att ni som tittar men inte redan följer oss gör det genom att klicka i prenumerera-knappen samt ringklockan för notiser om när vi släpper nya videos. Följ oss gärna på LinkedIn, Facebook och Instagram också när du ändå håller på. Okej, nu kör vi! Till att börja med så behöver du känna till att Cellular Dongle säljs i två stycken varianter. Cellular Dongle och den nyare Cellular Dongle 2. Och för enkelhetens skull i den här videon så väljer vi att hädanefter kalla dem Dongle 1 och Dongle 2. Och vilken du ska köpa, det hänger på vilken modell av drönare som du har tänkt använda. Båda varianterna kräver ett nano-simkort som installeras fysiskt i simkortsplatsen med 4G-abonnemang från ditt val av lokal operatör. På Enterprise-sidan så har Dongle 1 i skrivande stund stöd för DJI Mavic 3E, 3T och 3M. För matris 30-serien, det vill säga både M30 och M30T, samt matris 300 och 350 RTK. Och för dig på consumer-sidan så har Dongle 1 stöd för Mavic 3 Pro och Pro Cine. Dongle 1 har även stöd för RC Plus och RC Pro Enterprise, så att du kan använda en sekundär Dongle 1 i någon av de här om du vill slippa dela 4G från din mobiltelefon när du är ute och jobbar, eller inte har en fancy installationslösning med 5G-antenn i firmabilen, så som Andreas har i vårt exempel med Kvänum Energi. Dongle 2 däremot är inte kompatibel med någon av DJI's Enterprise-modeller, utan har i skrivande stund enbart stöd för Mini 4 Pro, R3 och R3S, som vi pratade om i vår förra video och som ni kan se genom att klicka här. Eller i länken i videobeskrivningen. I videobeskrivningen så har vi förresten också listat den här kompatibiliteten för Dongle 1 och 2, och vi kommer att uppdatera denna kontinuerligt i takt med att kommande modeller eventuellt får stöd. Dongle 2 går att montera direkt i R3 och R3S via serviceluckan på ovansidan. För alla andra installationer så krävs ett exteriört monteringskit som köps till separat och är specifikt för de olika produktfamiljerna. Vi länkar samtliga nere i beskrivningen. För matris 30 och 300-serien ingår alltid Dongle 1 när du köper monteringssatsen och kommer då förmonterad. Till Mavic och Mavic Enterprise så kan du välja om du vill köpa monteringssatsen med eller utan dongle. När du har installerat dongle med simkort och dataabonnemang så behöver du aktivera själva Enhanced Transmission-tjänsten som du gör på årsbasis. Första året är kostnadsfritt och därefter så kostar det en summa per år. När dongle har 4G-täckning så upprättas en anslutning parallellt med radiolänken. Någon data skickas inte över 4G förrän det att systemet känner av att du tappat radiolänken. Och när det inträffar så är redan 4G upprättat, vilket innebär att du får en i princip sömlös övergång mellan de olika dataöverföringsmetoderna. Det enda som kan påverka detta är om du flyger i ett område med dålig 4G-täckning. Men ha med dig att 4G-täckningen oftast är betydligt stabilare långt upp i luften när du kommer undan från bebyggelse, skog och andra faktorer som normalt leder till sämre täckning. Dataförbrukningen den ligger på omkring 1 GB per 30 minuters flygning, och DJI rekommenderar att du försöker upprätthålla en signalhastighet på över 5 megabit per sekund. Tänk på att om du använder Enhanced Transmission både i RC och drönare så dubbleras förbrukningen,
och gör det som Andreas och hans kollegor linjeinspektioner flera dagar i sträck där en Hans Transmission används frekvent, så kommer datamängden att sticka iväg ganska snabbt. Vi rekommenderar därför ett robust dataabonnemang eller allra helst obegränsad data om du flyger mycket och ofta. Har du redan ett befintligt abonnemang med begränsad data så kan vi också tipsa om att du oftast kan ringa din operatör och be om ett extra datasimkort som du kan få utan eller till en låg extra kostnad. En smart lösning jämfört med att köpa ett nytt renodlat abonnemang. Vi har ju visat ett bra exempel på vilken nytta Enhanced Transmission kan göra inom elindustri och inspektion. Men nyttan omfattar naturligtvis många fler användningsområden än så. Har du redan eller har tänkt skaffa en kategorispecifik och då kanske i synnerhet BV-loss, så ser vi hur det här kan hjälpa polis och eftersök att spåra ett motiv över mycket längre distanser. För övervakning kan du vara säker på att du bibehåller en skarp och tydlig bildöverföring även när drönaren passerar bakom ett hinder. Och inom renhållningen, skogs- och viltinventering, där vi vet att våra kunder har saknat möjligheten att svepa över stora, stora områden med sin drönare utan att tappa kontakt för all tät skog, så har vi en fantastisk lösning här, så länge förutsättningarna finns där för 4G-täckning förstås. Det var vår video om DJI Dongle och Enhanced Transmission. Ni kan självklart beställa Dongle 1, Dongle 2 och såklart drönare och massor av tillbehör via oss på swedron.se. Och vi ser fram emot att hjälpa fler av våra kunder komma igång med Enhanced Transmission och att gå in mer på djupet i kategorispecifik med bland annat BV-loss under 2025. För de som missade vårt senaste webbinar ihop med SKR och Sandviken kommun där vi pratar bland annat om just kategorispecifik och om arbetet inom kommuner och regioner för att anpassa verksamheten för drönarflygning, så kommer det inom kort att läggas upp här på vår YouTube-kanal så att ni kan se hela webbinariet i sin helhet i efterhand. Så missa inte det. Med det sagt så tackar vi så mycket för 2024 och önskar er alla en riktigt god jul om ni firar det och ett riktigt gott slut. Så ses vi i starten av 2025 då vi har laddat för ett år av riktigt spännande videoinnehåll. Flyg försiktigt som alltid och så ses vi i nästa video.